Om jag hade kunnat lägga 7 stycken blommor under min programledarstol just nu så hade jag önskat mig Gustav och Viktor Norén på scenen igen. Och vet det tusan om inte det har funkat, för jag gjorde det förut. Här är de. Varsågoda. With a restless and sensitive mind, he took a chance and crossed the sea. To put an end of all misery. Sorry, a fortune gone.